Här vilar utrikesminister Anna Lind. Anna Lind föddes sommaren 1957 i Enskede utanför Stockholm men det var efter att familjen flyttat till Enköpingstrakten som Anna Lind började engagera sig politiskt, där hon bara 13 år gammal valdes till ordförande i en lokal SSU-klubb. Med tiden blev hon en av landets mest framgångsrika politiker, som riksdagsledamot, kultur och fritidsborgarråd i Stockholm, miljöminister och slutligen utrikesminister. Höjdpunkten i hennes karriär blev det svenska EU-ordförandeskapet under första halvåret 2001. Många hoppades att hon så småningom skulle bli Socialdemokraternas första kvinnliga ordförande och Sveriges första kvinnliga statsminister. Men så blev det inte. Den 10 september 2003, under sluttampen av eurokampanjen, där hon var mycket aktiv på ja-sidan knivhögs Anna Lind på NK-varuhuset i centrala Stockholm och avled morgonen efter på Karolinska sjukhuset. En minneshögtid hölls den 19 september i Blåhallen i Stockholms stadshus med 1300 inbjudna gäster. Det var samma plats där Anna Lind själv höll tal vid minnesstunden för Olof Palme 17 år tidigare. Dagen efter skedde begravningsgudstjänsten på familjens önskan helt privat i Ersta kyrka på Södermalm i Stockholm. Även jordfästningen här på Katarina kyrkogård var privat, med bara de närmaste anhöriga närvarande.